Nat King Cole avslutade torsdagens radioapparaten som kom från ett regnigt Göteborg. Men solen i studion var Maud Merus. Så här dags bjuder P3 på lite radioreklam. Och välkomna till Radio 7:s lunchsändning, eller lunchtimma ska jag säga. En lunchtimma som vanligt börjar med ekonyheter. Därefter får vi lokala nyheter, Sjuhäradsnytt. 12:10 ungefär, folk och fira, lilla upplagan idag. Imorgon är det stora upplagan. Och 12:30 får vi lunchekot. Men nu får vi ekonyheter från Stockholm. Här är ekot med nyheter.